12-11. Vilket tecken ska stå i rutan? För vi A där. Åtta adderar med negativ 3. Är lika med 8. Och sen det finns ruta här. Och 3. Som ni ser, den som är bredvid varandra är olika, alltså positiv och negativ. Regeln säger att den ska vara det negativ. Så det bara, det blev 8 minus 3. Och i B, beräkna. Ska vi beräkna det. Vi har sagt att det ska vara 8, så 3 med 3. Den här blir negativ. Då har vi bara